Yes, det blev ett uttag igår. Vart inte så jävla mycket, 30 lax bara. Men 30 lax är bättre än inget. Hoppas ni har haft en riktigt jävla god dag. Det har varit regn i Linköping hela jävla dagen. Ja, det har väl varit ett litet alltså moln som har spruckit upp och gett oss lite sol. Annars har det varit total katastrof. Rensa rogräs med dig, lurarna. Fan, vad fint. Och det är inte dåligt att rensa bort lite ogräs, för där finns det jävligt mycket. Ja, det finns extremt mycket gott om ogräset som är överallt under världen. Var det bra? Ja, för fan, det var jävligt bra i Kroatien faktiskt. Men man mår ju som en jävla salladsblad efter. Man blir precis slut efter sina jävla resor. Jag är alldeles för gammal för att vara ute och fara och fläkta enkelt. Var fan skulle Luggen dra det, eftersom inte han skulle streama, gubbe? Han är alldeles för gammal. Han vill också bara sitta hemma och gro. Kommer in på klubben, alla vet vad. Tänker inte backa för, vi ses snart. Det är riktigt fin, den här slotten. Den här jävla slotten kan faktiskt betala jävligt bra om man kan. Han är då spelar slott och dricker bebe. Åh nej, ska han festa? Om de ska gå igenom veckans förluster ska de göra. Tjena på dig, Maria, hoppas det är bra med det. Det är aldrig roligt att gå igenom veckans förluster, det kan jag säga rakt ut. Jag kan säga så här, idag har vi många fina slott som ni har önskat. Jag har suttit hela jävla morgonen och försökt spela in. Jag har faktiskt lyckats spela in en jävla massa och inte bara köpt bonusar. Och det är jävligt kul faktiskt. Tjena på dig, Gaboro, hoppas det är bra med dig, gubben. Jag ska ta med hörlurarna så inte sitter och skriker där framför. Jag kan säga så här, kasinot går jävligt bra. Det har faktiskt haft många fina dagar här nu. Men man vet ju det. När det har gått bra ett tag på kasinot så vet man vad som håller på att hända. Då är det rakt ner igen. Men just nu går det jävligt bra i alla fall. Så vi gasar på. Vinner du typ 10 lax kan du köpa snus och håller på att gå konkurs här. Och fy fan, Hampus, det lät inte kul då. Jag kan säga så här, efter den där jävla resan i Kroatien så går man fullständig konkurs. Men jag säger som farsan brukar säga, de är till för att brännas. Glöm inte bort att papper är pengar. Och det kommer från träd. Vad har vunnit som mest? Jag vet inte, 210 000 kanske. Jag tror det var på Sweet Bonanza, va? Riktigt jävla gött. Det är inte många som har vunnit 210 lax på Sweet Bonanza. Den brukar ju suga slut på skiten annars. Du, jag kan säga så här. Det här båda faktiskt jävligt gott. Fast i och för sig, den här spann jag in på 15 euro snurret. Så att det är ganska högt bettat. Ja, var det 237? Kanske det var 237. Tjena på den skala Sommarland. Välkommen in. Hoppas det är bra med dig. Jag kommer faktiskt köra stream varje dag nu, fram till söndag tänkte jag. Det är bra att komma hem från Kroatien igår, fan vad fint. Det är fint i Kroatien, men de har så jävla dålig mat i Kroatien alltså. Riktigt dåligt. Detta är Gabbe, fan vad man saknar Pedro i invitationerna, det gör jag också. Jag kommer inte se ihåg hur man säger längre, men jag kan tänka mig att det var. Allvarligt talat, kan alla bara sluta bråka och tänka på att vi ska dricka bärs? För jag ska faktiskt träffa en man ikväll. Man bara, Pedro, du ska träffa tjej! Det här är på tv! Ja, de har sagt det, då har man varit supercancel. Du ska vara live fram tills nästa resa på söndag. Ja, det ska jag faktiskt vara. Jag ska säga så här, jag ska dricka så jävla mycket bebida och nocco så jag sitter här så här sen. Folk bara, nu åker vi till adressen och hämtar ut den där jäveln. Jag säger bara en sak. Analys! Han hade en jävla stor banan, han. Och det är så jävla orättvist att en sån där kille får världens banan med. En annan springer omkring med en liten pojkkorv då. Den är inte kul. Har någon myndighet hört av sig? Det är faktiskt jävligt intressant, I like Turkey. För att säga, myndigheten måste ju faktiskt höra av sig ifall man har gjort något brottsligt. Och bara för att en kille som är väldigt bred, väldigt stor, bastant, hungrig, säger en sak så är det inte så. Men, ding ding på första 6-6. Det är inte helt fel. Hänger min nocco åt dig nu, jävla gubbe. Jag kan säga så här. Vi ska blåsa på med nocco. Det fina fisken är lugnt ikväll. Fan, vad fint på den. Jag kan säga så här. Vill man avsluta kvällen med krippas superkräfta kofot skumedel, då kan det bli jävligt bra. Okej, du surfar in på playkrippa.com och sen använder du koden krippa när du sätter in minimumbeloppet 20 euro. Så får du 100 freespins. Hur länge gäller erbjudet på ditt kasin? Det gäller fram till söndag, men jag tror vi kommer kunna förlänga det. Jag kommer nog vara kvar på det här kasinot ett bra tag. De känner att jag är en sån jävla fin människa. Det var i alla fall så de skrev i ett mejl. Jag kan inte ta det helt öppet. Nej, men jag gillar faktiskt det här kasinot. Jag tycker det här kasinot är riktigt trevligt att spela på. Mycket bra spel. Analys! Alltså min röst är så jävla risig sen festivalen. Ni ska höra Nias röst. Den är riktigt dålig. Tjena på dig, Linnea! Välkommen in! Tjena på dig, Simon. Välkommen in! Du, vem fan var det som önskar den här slotten? Den verkar inte betala så jävla mycket, va? Dålig analys. Ja, men ni ska få en bättre analys. Jag måste komma i fas först. Den här måste börja kicka. Det var riktigt dåligt. Minns du han gottlängen Isak? Han måste ju vara lagd åt andra hållet. Som har varit med i serien, menar du? Ja, det är ju de flesta. Glöm inte att dricka läkarsprit så du slipper bara ta i halsen. Och jag är fruktansvärt. Imorgon kommer den skala Sommarland. Jag har skrivit klippt ihop den idag, men jag fan inte orkar. Vi har kollat på alla Johan Falk typ idag.
Eller Nia har velat kolla på dem. Vi har kollat på de första. Det här var ju inte bra alls. 20 euro. Den här kommer inte vidare på. Nästa slott. X-Ways Hoarder. Den här är fin. Vem gillar krak mest av dig och L? Ingen av oss gillar krak egentligen. Men vi har så jävla mycket vänner som är super och håller på att bete sig hela tiden. Så vi åker ju fast i det här jävla skiten. Så man sätter in pengar först. Nej, exakt. Du måste sätta in pengar för att använda koden. Förläng erbjudandet till söndag så man kan spela för lönen. Jo, jag tog dig pengarna. De pengarna la väl sig, eller? Annars får vi hoppa tillbaka till dem. Det jag kan säga så här, den här bonusen har jag lagt 932 euro på. Så jag hoppas fan att det kommer slå. Den här kan nog vara en jävla bra dans. Ni vill inte hoppa fallskärm? Jag kan säga så här, nej. Jag ska inte hoppa fallskärm. Jag har kollat för mycket videos när den här jävla fallskärmen inte har vecklats ut. Det är inte kul då. Vi får se hur lång tid jag kan förlänga den där. Men som sagt, jag blir nog kvar på det här kasinot ett tag. Jag tycker det är jävligt trevligt, bra spelupplägg. Och sen så funkar den, funkar jävligt smidigt faktiskt. Krippa ska upp i luften. Nej, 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 jag ska inte upp i luften. Okej, men jag sticker tillbaka efter att hämta pengarna. En vlogg när ni åker luftballong. Var fan kan man göra det någonstans? Jag, idag kan jag säga så här, Elias. Idag är jävligt bra. Skön print igår. 2 timmar stream, gick hyfsat. Det var gott var det faktiskt. Tjena på dig grodan Klara. Jo, det fan, det är bra, det är bra. Vi har inte slottsljudet. Oj, har jag inte satt på det? Oj, sorry. Jag brukar stänga av den när jag sitter och spelar själv faktiskt. Hur mycket har du köpt bonusen för? Jag tror runt 110 000. Måste man använda sin insättning för att få spins? Du går igenom playkrippa.com. Sen sätter du in 20 euro. Och sen efter att ha satt in den här 20 euro så går du till promocode. Och där skriver du in krippa med stora bokstäver. Då får du 100 free spins på Big Bass Bonanza omsättningsfritt. Det är en jävligt bra din. Jag kör på Goldenbet. Det ser du här överallt. Jag kör på Goldenbet. Allting Emil Fransson. Varenda spänn. Det är ju typ det här enda jag gör nu för tiden. Alltså jag gör ju lite YouTube och sånt. Men inte lika mycket som jag gjorde förut. Du har ju sänkt så. Bara är det dåligt ljud på kasinot. Vad fan, jag måste på dem. Vill ni ha högt ljud? Jag trodde inte ni gillar högt ljud. Ja, men då löser vi det i så fall. Vi höjer upp här då för fan så ni hör lite. Är det bättre nu? Nej, du får på Big Bass Bonanza. Ja, det är nog bara Klari som gillar det jävla ljudet. När ska du visa att du får in pengarna på kontot? Ja, jag hade ju inte kunnat leva på det sättet som jag gör om jag inte får in några pengar på kontot. Det var kanske konstigt. Det är ungefär som att jag skulle säga att jag jobbar men inte får någon lön. Hör dig i slott. Slotten är ju svinhög nu. Ja, jag vet. Jag har visat 2 stycken uttag live. De gäller att de måste vara inne de rätta dagarna. Vi har till och med visat deposits. Den här var inte alls som jag hade förväntat mig. Vi behöver en till här nu. Har Linnea aldrig jobbat i sig? Och jag kan säga så här. Linnea har jobbat mer än vad jag har gjort kan jag säga. Hon har haft högre anställning än vad jag har gjort också. Jag kan säga så här, solgud. Jag kan inte ta ett mobilabonnemang så det blir nog ganska svårt. Jag tjänar väldigt bra varje månad. Fruktansvärt bra. Då har man råd. Men sen sparar ju pengar hela tiden också. Det är inte så att när jag sitter och spelar vinner jag 200 000. Så kanske jag bara plockar ut 50. Och sen har jag 150 000 kvar som jag också sitter och spelar kontinuerligt för hela tiden. Det är där jag har, vad heter den? K-song till så att inte jag ska spela bort allting. Han blir så jävla förbannad om jag lyckas spela bort allt. Nej, det är absolut inte Emil Fransson. Vissa veckor förlorar fruktansvärt mycket pengar. När blir nästa utlandsresa? Det vet jag faktiskt inte. Vi ska åka iväg och göra en grej. Ja, det räknas ju utlands, men det är inte så långt härifrån. Nu kör vi en sweet balansa. Nästa vecka ska vi dra iväg igen. Då har jag lillen, så då ska vi på äventyr. Det ska bli kul. Nej, men alltså, det är okon. Alltså, jag förstår att vissa vill att man ska bevisa. Men jag har redan gjort det. Jag gjorde det förra veckan. Gjorde jag. 2 gånger på 2 dagar dessutom. Kan inte sitta och göra det hela tiden. Men jag vet att Casino Daddy också har gjort det. Let's give it a spin med. Jag kan faktiskt inte åka till USA. De inte har med det. Jag har varit där ett par gånger sedan. De sa att jag inte får komma tillbaka. För att jag har för stor hals. Det är Avesta vi ska till och käka pizza. Så jävla sjuka folk är. Denna kommer betala tror jag. Åk till Tanzania. Då blir man biten av en stor jävla... Vad heter det? Vad fan är lejon heter det? Stort jävla... Jag tänkte säga stort jävla... Trivs ni i Linköping? Ja, men det skulle jag faktiskt säga att vi gör det. Jag tycker det är jävligt bra. Jag känner ganska mycket människor hemma. Plus att morsan och farsan bor här. Det är nära till allt. Vi börjar med en skön ding ding. 6 och 9 rakt in. Äntligen alltså.
Nej, jag kan säga så här. Nej, de där sms-lånen skulle inte räcka. Vad är det då? 5000 per lån eller? Då går det jävligt snabbt bort. Men vart bor, Kåsson, vart bor Spinna Slotts då, Mantorp? Eller vart fan är han någonstans, Luggen? Det här båda jävligt gott kan jag säga. Ja, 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 bad girl. Alltid, alltid två gånger. God kväll i huset. God kväll på dig. God kväll. Finns massa ställen i Sverige där du kan åka luftballong. Hade varit roligt. Ja, ja, jo, jo. Det kanske hade varit kul att se. Men jag är lite smått höjdrädd, vet du. Nej, men jag har aldrig gillat höjder. Jag har kollat på så jävla mycket filmer där folk har hoppat från tak och skit. Alltså, om ni går in på YouTube så kan man kolla på, du vet, så här ryska climbers och skit. Där de klättrar i såna jävla telemaster och skit. Fy fan. Man är precis svett i kroppen. Det här ser riktigt jävla bra ut. Grishan, du vet, jag kan aldrig säga vart man bor. Det är ju på grund av att jag inte vill att postbilen ska komma vid fel tidpunkt. Du kan väl åka till Kormården och sen gå och brottas med björnar. Kormården har varit på så jävla mycket. Det ser jävla mycket folk på sommaren. Gå och trängas och skit. Och folk ska äta massa jävla äckliga glassar. Nej, något roligt jag vill gå på. Mm. Var det Linköping en bok och sånt? Oh, fan. Ja, men det här var rätt skönt ändå. 10 larre. Vi hoppar vidare. Det här ser jävligt fint ut. Nu börjar det Wanted Dead or Alive. Den här tar jag enbart för hjärnans skull. Jag ska hämta degen sen. Jag har inte glömt bort att degen ligger kvar på Buffalon. Har det varit förbi någon? Nej, jag kan säga så här. Allvarligt talat nu. Det är aldrig någon som har konfronterat mig i verkligheten. Varken på stan eller på någon klubb eller i hemmet. Det är aldrig ens någon som har vågat säga något dåligt. Den dagen de gör det kommer jag markera, kan jag säga. Så att den människan kommer kunna säga till de andra människorna att vi kan inte säga något dåligt till honom. Ja, det är skapligt. Tjena på det, L1-464. Hoppas det är bra med det. Ja, det har varit en skaplig jävla nedgång då. När ser du på Storan? Ja, inte den här helgen, men nästa kanske. Om det är bra väder. Kom igen nu, vi behöver en fet duell. Var det tryck ner i Tillesand? Nej, det var det fan inte. Jag tyckte det var dåligt väder, så fan när vi var där. Såg när de gick på Alexisie? Jag tror fan att det är, alltså inte det är uppgjort. Det känns lite som det, va? Fixat videon från Ultra. Jag ska klippa upp den ikväll faktiskt. Jag tänkte leverera den imorgon. Ja, det är det faktiskt. Faktiskt. Åk till Milano och lägg en shoppingvideo. Jag har faktiskt shoppat jävla massa. Jag kommer hem med ett helt paket imorgon. Vart är groggen? Där blir det fan. Jag kan säga så här. Det är totalt slut på grogg. Och det är totalt slut på det här spelet med. Ja, det har man ju varit efter mig i 20 år nu. Ja, jag skulle backa upp henne mot 1000 vargar till och med. Jag tror inte det var uppgjort så snubbens TikTok. Han verkar grå autism. Jaha, okej. Okay. Fy fan, ja, det blev mycket buss. Det här kan säga så här, den här kan vi inte spela med. Hur kommer det sig att Wanted aldrig har levererat? Det är fan sinnessjukt alltså. Hot fiesta. En het fiesta. En het... Vad börjar du med för balanter? Det är samma balant igår. Jag köpte bonusar för 110 lax jag har gjort. Sitter du i en regnskog? Det gör jag. Eller hur, Regnesen? Han är riktigt fin, den här jäveln. Ja, Bonte är riktigt svår. Skulle du backa Lugge mot en lobbo då? Det vet du. Jag skulle ta skott för min bror alltså. Han hade 700 när han gick in på Buffalo samman när han lämnade. Ja, men det är för att det inte uppdateras. När jag trycker på F5 nu så kommer det saldot uppdateras. Hur många bonusar har vi kört? 5, va? 6 är det här. Vi har 20. Leonidos pratar. Han får jättegärna komma hit om han vill göra det. Han är jättevälkommen. Linnea ligger i soffan och tittar på film. Eller hon kollar på... Vad gör du bra? Han kollar TikTok. TikTok. Jag vet inte vart man ser det där med Alex. Jag tror det var Klos som la upp först, va? Fan vad det kliar på ryggen. Jag har sånt jävla sår på ryggen som har börjat läka nu. Och sen ligger man och sover på skiten så börjar det klia. Leonida, allvarligt talat. Är inte bättre att han vattar sina blommor på balkongen istället? Tjena på det, Oscar. Jag skulle faktiskt också vilja ha den där Alex-grejen förklarad. Jag såg bara ett klipp och det var någon snubbe som gick efter honom. Vincent Äpple gjorde video med Cici och åkte på däng. Ja, den är riktigt skön. Ja, Cici går man inte på precis. Det kan jag säga direkt. Nej, för det första är han ju gambian och 2 meter lång också. Krallig som ett svin, man. Fan, en annan är 1,60. Ni får dra till Nordkorea på semester. Det händer inte, kan jag säga. Ja, vad bra det här spelet var. 35 euro.
Ja, Cici har ju varit, han har ju varit med förut. Det är ingen kille som man liksom frågar om man vill dela en bamse med bröd med, utan det smäller ju direkt. Kör vi en Bigger Bass Bonanza. Den här är fin. Bigger Bass. Där är han. Kom hit med den nu, jag ser det ju. Klipp på Gonzos Quest nu. Ja, det kan vi göra sen. Ja, jag var riktigt svettig på Ultra, kan jag säga. Fy fan, vad varmt då. Ja, det glider ju inte upp och frågar Cici, delar han Bamse eller? Han bara vill ha ett öga förlorat här, kan jag ta. Han var i kroken han har varit med. Nej, jag vet, ingen killer att skoja med. Fast jag tror han är rätt skön om man är skön mot honom. Han har varit den när jag har snackat med på DM på Insta i alla fall. Ja, jag var riktigt dyngsur, det är inte så jävla konstigt, det är 35 grader ute konstant. Sen var precis smält i kroppen med. Nej jävlar, det var trevligt på Ultra faktiskt. Riktigt kul alla människor man krakade och som kom fram. Jävlar vad svenskar det var. Har sekten olja mötet där ute i trädgården eller? Grillar de och har gött? Passa på att grilla nu, för de inte kunde grilla så länge. Det här är fint, fint. Det känns jävligt bra, det känns riktigt bra att göra det. Det vill jag kanske säga så här, vi klättrar vidare. Alltså är jag faktiskt jag, Kåsan, det har fan kommit på också så här. Alltså är man trevlig mot mig, jag är alltid lugn, jättetrevlig när man träffar mig. Men är man otäckt mot mig, då kan det bli jävligt otäckt tillbaka. Jag gillar inte att ta skit i det, jag tar aldrig skit. Jag tycker ingen människa ska ta skit, jag tycker faktiskt att det är jävligt viktigt att stå upp för sig själv. Oavsett vem det är som står framför. För oavsett i längden så respekterar sådana människor också det. Vågar du stå upp för dig själv och säga, jag tycker det här är fel och jag står för det här. Då blir det liksom en klapp på kroppen och så säger han så här, du är en jävla god kille, Reko. Vill du vara med i vårat förortsgäng? Ja, men det vill jag. Nej, vi hade världens jävla chans. Jävla fiska jävel. 5500. Jag ringer farsan sen. Han får fan täcka upp där. Så, nu ska vi uppdatera saldot. Ja, 5 dödspins. Det är helt otroligt. Det är som att vi spy. Nästa då. Fireportal. Är det säker med insättning och uttag? Ja, det är det. Det är 100%. Det är inget fel på det. Jag vet många som har... Du vet, jag är ju... Hur fan många? Jag kommer inte ihåg exakt hur många. Men igår bara på streamen så fick jag 300 deposits. Vet ni hur bra det är? Det är fruktansvärt bra. Kan ha kommit några från Instagram också. Det vet jag. Jag håller lite stenkoll på det där. Men det är väldigt många som har använt koden och jag är skittacksam för det. Fire Portals. Och det är många som har gjort uttag, man. Åh, nej. Vi är alltid på ett jävligt bra humör här inne. Nej, fy fan vad glad jag blir. Jag är riktigt jävla tacksam. Men Phil Bjur, om jag minns det, då får du berätta. Jag minns alltid. Alltid. Ni är som en familj för mig. När ni kommer nära så blir jag nästan lite yr. Jag ligger med liksom lite i fosterställning som en sån här äcklig jävla varg som ligger och ylar. Och sen så vill jag bli kliad på ryggen. Sen är jag lite svettig också givetvis. Har du någon bonus på högre insats? Nej, men det kommer komma nya bonusar hela tiden. Det här var ju den första bonusen som jag körde när jag började lira på det här kasinot. Så att det kommer komma bättre grejer. Jag lovar det. Hur mycket får du per insättning genom din kod? Oj, tänk om man skulle berätta sånt där. Nej, det är ingenting jag kan prata om. Jag får 4 hubba bubba och en kexchoklad. Ja, en 10 och en 20 delat på 2. Det blir ett par kronor in. Det där är inte... Jag kan säga så här att jag behöver inte ställa klockan på morgonen i alla fall. Så långt kan vi i alla fall vara överens. Och jag behöver inte heller tänka på vad jag ska handla. Är Laxå bästa orten i Sverige? Det skulle jag faktiskt säga att det är. Jag har stannat där jävligt många gånger för att köpa Nocco och pissa. Körs det inte? Den är faktiskt fin där slotten. Jag gillar Streamflower. Fast den heter Steam, va? Inte Stream. Steam tror jag den heter. Nej, det behöver jag absolut inte göra, Janne. Det kan jag säga. Fy fan! Den här är så jävla god när man får en speciell. När man får en speciell taste av Noccus Focus Grand Zoar. Det låter som en stor jävla hanhund. Sen ställer vi oss undan. Den här jobbar fint nu. Kom igen nu. Jobba på nu. Ja, de här går ihop. Gånger 32. Nu börjar det hända lite grejer. Är Norrköping den sämsta orten i Sverige? Nej, det är det nog inte. Det finns några sämre orter än Norrköping, va? Men jag skulle inte bosätta mig där igen, det kan jag säga. Om man inte vill ha besök i trapphuset.